Ezekiel. Vi ska knarka. Joker. Till skogen, ut och gå. 5 kilometer. Få in stegen för dagen. Alright fellas, välkommen. Välkommen till den här Day in the Life-videon. Har ni min röst eller? För det första, jag är sjuk, jag har någon slags influensa. Jag kan inte känna lukt eller smak och det är inte The Rona. Som sagt, min morgonrutin ser då ut som så att jag har nu varit ute och gått. Men den promenaden är helig, så där är ingen elektronik. Jag går ut och går helt själv, med mig själv och bara är mig själv. Och nu så kommer jag hem och nu ska jag göra en meditation, typ en slags bara nice meditation. Och sen brukar jag oftast börja jobba direkt bara. Jag har haft så här olika morgonrutiner. Jag har haft morgonrutiner som tagit liksom så flera timmar. Eller en timme, en två timmar max. Och då blir det så här, vad fan höll jag på med? Det blir lite fel tycker jag. Därför kör jag lite mindre tid nu. Det känns bra att komma lite igång på en gång och vänta till halvannan. I like it. Idag är det inte så mycket planerat eftersom min röst är fucked, så att det blir svårt att göra lite samtal. Men vi kör på det, så får ni hänga med när jag kör ut med full day of eating också. Ett jävla gymbros där ute. Var är det 06:30? Kör en 10 minuters guided mot mitt logo. Nice. Vi brukar göra nu, bara köra 10 minuter, sen är vi back in action. Jag brukar följa upp med efter jag har gjort min meditation att läsa. För jag tycker det är en nice start på morgonen. Så idag blir det lite aktier. Jag har lite olika böcker liksom går emellan. Så det är inte samma bok varje dag. Vilket jag tycker det är nice. Men jag ska läsa nu så ses vi när vi ska käka frukost. Tja! Här har vi då dagens frukost. Vi har 50 gram havregryn, 35 gram proteinpulver och 100 gram paj och lite jordgubbar. Någon smet jag gjorde igår. Te med lite honung för att vi är sjuk. Dra på någon nice RMM-video medan man käkar sin. Jag känner lite smak. Lite smak känner jag. Inte mycket. Bara lite. Fy fan vad gott. Det är liksom bara så enkelt. Jag ses om typ 20 minuter. Hej. All right. Nu är det dags för lite jobba och skicka lite mail. Personliga mail. Sen så blir det... Idag blir det ganska lugn då ändå. Fredag. Sjuk. Kan liksom inte ringa, känns det som. Helt fucked i rösten. Men... Frukosten. Om ni gymbros vill veta. Jag var på ungefär 450 kalorier. Jag är väldigt god, men jag känner ingen smak. Så att det är fucking... Så ser det ut just nu. Väldigt seg på morgonen. Vill inte prata med kameran, men det blir lite en vloggdag idag. Jävla tråkigt väder idag. Det är som på en film, alltså riktigt. It's time for some tea. Så we're doing some tea. Going back to work. Du har fått ett till potent svar på din mailskick. Det blir ju inte så jättemycket egentligen. Det här är mer än bara day in life. Ja, hur är det liksom? Fast det är fredag. Ja, det är ingen ursäkt heller. Sick mode, you know. Omotiverad, eller ingen disciplin. Fast det gjorde hon visst, annars hade jag inte varit vaken. Jag har något samtal så tar vi då. So yeah, sounds good. 9. Det där med lite Minecraft music. Ska leta upp, skapa lite leads. Manuellt, sad hours. Men han har lite skrivit mig nu så jag tycker jag väntar och frågar han. Hör du min röst eller?
I don't believe it. It's too dark. I cannot call people in a sound like this. I will scare them away. God damn it. Så vi kör lite offline work idag. Det är också väldigt bra. Vi ska ha tänkt skriva till. Förhoppningsvis få lite nya kunder. Vi är ju snart alltså 30 papp. Vi är på 20. Ja. Det händer mycket. Om man inte tänker efter liksom. Det blir så liksom först. Först kom jag ihåg, då kändes det liksom 5000 i månaden. Det kändes liksom wow, så fantastiskt. Men nu så är liksom 30 ingenting. Det är sjukt egentligen hur det fungerar. Men jag tänker att vi ska skicka lite mer mail. Men vi ses i nästa module. Tja. Lyssna nu när Mila ringer. British. British, this one. Det är ingen som har sagt att du inte får. Love it. Jag börjar smota. Nu ska vi ut och gå. Hemlingby. Få in stegen för en dag. Ta någon koffeinfri kaffe kanske på ett fik. Det är fredag. Nice. Lite outreach done nu på morgonen. Det är väldigt regnigt väder ute som ni ser. Och jag är här med familjen. Vi tar bilen till Hemlingbybacken. Nej. Always in the back seat. Always gotta sit in the back seat. Always gotta be in the back seat, you know what I'm saying? Ah, fuck. Så, då sitter vi i bilen på väg ut. Hosttabletter för att jag har ont i halsen. Inte för att det hjälper, men det är ändå nice att ha någon. Så, vi ses där inne. Hej! Så ligger det till just nu. Outreach har jag gjort i morse. Så det känns riktigt nice. Jag börjar öppna upp mer också med kameran. I början var det skitläskigt att gå runt så här. Men nu känner jag liksom att det är en del av mig. Det är en del av mig. Då blir det lite bättre att göra det. Vilket är riktigt nice. Så nu är vi på väg in för att sätta oss och ta en kaffe eller någonting. Jag dricker tyvärr inte kaffe, men jag har slutat med koffein. Så har de koffeinfritt kaffe ska jag dricka det. Men annars, no, vill de drunk it. Men det är nästan vad vi är mer bekväm med. Så går runt med kameran och sånt där. Som sagt, kommer bilar, man skiter i. Eftersom jag gör det här för min skull. Inte någon annan. Om någon tycker jag är weird, so be it. Så, so family time today. Vilket är väldigt viktigt att ha. In och ta en kaffe, chilla lite, snacka lite business kanske. Och det är väl alltid ändå också. Det är enda vi pratar om. Jag är döhungrig. Ja, vi har köttfärs. Vi har ris. Som sagt så är jag på def just nu. Lite veggies för digestion. Digestion. Och med det så. Jag jobbar lite mer. Jag vill lära mig mer om typ så bitcoin och grejer. Bara för liksom, man är dum om man inte gör det känns det som. Med allt sånt, AI också. Man får en stor fördel om man lär sig allt man behöver lära sig om det. Så man inte faller bakom. Mm. Vad har jag gjort hittills? Jag bokar in ett samtal imorgon som har så låter bättre då. Men vi har outreach, vilket är typ såhär 80% vad man ska göra. Svarat mail, tänkte jag faktiskt prospekta lite på Instagram också. LinkedIn är också bra. Har lite olika ställen man refererar till. Som man till exempel skriver från LinkedIn. Du får inget svar där. Du letar upp personen på Instagram och du skriver att du har försökt kontakta dem på LinkedIn om en jobbmöjlighet eller någonting. Samarbetsmöjlighet eller någonting väldigt viktigt där. Det är då för SVMA Sverige grabbarna där ute. Om du ser någon som kör annonser men de kanske inte ser så bra ut. Eller fråga liksom bara hur de genererar på resultat. Och sen om du är precis i starten. Tänk på att det första du ska göra är build report. Hitta ett problem först innan du levererar ett problem. Som du kanske inte är ett problem. Det är som liksom att ge fler kunder till någon som inte vill anställa någon. Och som inte vill utöka liksom. Det måste finnas ett problem. Det ser ut senare. Det är typ så här. Så en dag. Just nu i början så är det mycket, det är drygt. Det kommer att vara drygt för er också om ni vill starta med outreach. För att det är inte kul. Men det är kul när man får svar som man verkligen liksom får typ hoppa på ett samtal och lära sig någonting. Det är riktigt roligt. Vad ligger till just nu? Jag hade faktiskt tänkt börja redigera LA-vloggen idag också. Men det är nice för att det kommer ta tid också. Det är därför jag bara vill börja. Så det här är liksom en typisk what I do in a day. Fast en väldigt dålig version. Tro mig, jag gör mer än bara så här. Det här är lite. Om man slipper göra till exempel
här. För han verkar få svar också. Det är sjukt. Ser vi Milan här. Kollar på fucking hackar. Using high level. That's his finest. The computer exploding. Kan nog bli en dator första utgiften alltså. Tror fan det. Driven här då. Mm. High level guys. Tar vi våran CSV-fil. Det var ju bulk actions. Om man matchar här då. Här har vi site. Då tar vi website såklart. Typ. Massageterapeut, jag tror. Phone, correct. Address. Så matchar vi. Och kan han nu på en väldigt nice podcast. Ties and Joe Rogan. Lite nice. Så det blir ju inte så mycket med det där. Jag ska ut och gå. Så är det middag. Lite underskott. Nix. Creatives jag har tagit fram här på Steam och inte visa the ad account numbers. Alltså det är liksom sådana här variationer, variabler. Man måste göra en big question, en offer. För den här är en kund vi har haft i 2 månader nu. Annonserna går väl lite större, hej och hå. Det gäller bara att hitta liksom en strategi som fungerar för typ alla sen. Applicera copy-paste, basically. Vi ses när jag är på väg ut. Bro, you lagging, bro. Yo, what's up, YouTube? Välkommen till en helt ny video. All right, så nu ska vi göra lite middag, tänker jag. Det blir chicken kebab. Sen har jag den alltså. Jeez. Jag körde på 150 gram. Och typ 200 chicken kebab så... Du är 200 gram fryst. Det här är verkligen... 200 kvar. Jag gjorde en 200. Vad är det då? Det är omöjligt på med 200 eller? Det är fan mycket det här. 160. Sen kör vi lite rice. Vi har väldigt mycket ris här. Ja. Så jag känner liksom ingen smak heller. Kanske känner någon. Så jag har ju lite vatten för att det ska liksom få nice. Det gick jävligt fort. Du har 150 gram Talma Jim Rose out there. 150 gram ris och 160 gram chicken kebab fryst. Så det är inte mycket mat, men det är mycket volym. Det blir lite glassen, så därför fick jag hålla ner kalorierna än så länge. Så jag känner ingen smak. Så när liksom energin av alla kolhydrater känner jag liksom att jag inte behöver. Jag känner att det är onödigt att äta sådana här high carb, dense meals liksom. Bra video angående Facebook strategies. Så vi hörs. Jag ska ta min sista promenad för att liksom komma på liksom vad jag ska spela in för videos. Och även så att man redigerar den och sen börjar redigera LA-videon. Jag hinner redigera den här videon imorgon. Ut och gå. Få in de sista stegen. Det regnar ute. Nice educational YouTube-video. Jag får bara gillat och börja kolla på såna typ så Harvard videos. How to build a product that sells, how to speak, how to read, allt sånt där. Massa how to bara. Men det som är sjukare, alltså Harvard lägger ju ut sina lektioner för alla att se på YouTube. Men alla är så här hypad på liksom. Ja. Gå på Harvard, man, du kan göra det. All right, fellas. En näst sista måltid här. Vi har 50 gram steel cut havregryn. 35 gram proteinpulver. Lite bär. Så nu ska vi äta det här. Kolla på en nice video om chiropractor niche. Let's go. Blev precis klar med en inspelning. Jag har alltid liksom ett... det är från mig, men alltså jag skriver alltid ett script. Typ bara för liksom... Bara för liksom... som candy. Och veta liksom vad jag ska säga exakt. Annars, ibland blir det svårt. Jag tänkte redigera den här på en gång. Så det är gjort. Sen ska jag börja redigera LA-vloggen. So let's get into it. Video inspelad inför imorgon. På Instagram då. Inte så mycket snack idag känner jag ändå. Men det här är som tanken. Bara liksom dokumentera för mig själv. Så det här har varit en, liksom en fredag i mitt liv. Så väldigt slapp fredag skulle jag vilja säga också. Men vissa dagar är olika. Och ni hör att jag är väldigt rustly i halsen. Så det som kvarstår i den här dagen. Kolla klart på den här YouTube-videon. 27 minuter. Antingen gå tillbaka till och börja redigera LA-videon. Eller att gå igenom Iman-modulen. Och köra lite self-improvement. Lite breathworks och så vidare. Men ja, så jag tror det blir bra. Fredag. Instead of going out. Nu kan vi inte gå ut heller. Men ads ute. Nytt försök på våran kund. Tror nog jag avslutar
dagens vlogg här. Mycket väl idag, men det har varit en rolig liten video. Lite obekväm, gick utan med kameran in på Ica typ till exempel helt själv. Så vi improvar varje dag. Funderar på att vlogga imorgon också. 60 fucking million views. Man kan börja lägga ut meditation music på YouTube också. Video. Ni får kommentera nedan om ni vill ha några förslag på någon video. Men ni fick en hel dags ätning. Jag kan tyvärr inte träna för att jag är sjuk. Contribution goals. Please leave a like, subscribe and enjoy for more. Sen är det sådana här videos.